titta på en Chevrolet från nästan samma år. Ja. Ungefär, va? Ja, exakt samma år tror jag. Var det? En Style Master. En 47, Chevrolet Style Master, just det. Jag är det är också lite samma formspråk på något sätt, va? Fast Volvo är lite mindre, lite runt och fint. Och lite kutryggig kanske, sådär, kanske du tänker på så. Ja. Detta är då alltså, som vi sa, en Chevrolet Style Master two-door town sedan. Den är såld i Sverige 1947. Jag har ett lite extra stort hjärta för bilar som har tillbringat hela sitt liv i Sverige, framförallt amerikanska bilar då, som kom hit direkt efter andra världskriget, när de svenska bilarna såg ut som, ja, precis den just vi såg. Det var ju rätt stor skillnad i storlek och sådär. Och detta var då Chevrolets basmodell 1947. Och den är lackad i sport beige. Jag tycker det är, om man säger på engelska, contradiction in terms. Alltså en sportig beige. Men jag tycker den är elegant färg på många sätt. Passa. Ja. Passa. Så att det är en basmodell med sexa på 90 hästkrafter, manuell låda och så. Så att en väldigt genuin bil, har renoverats för ett tag sedan. Inte i perfekt skick, men i ett väldigt bra skick. Men som man kan använda utan att man behöver vara livrädd för att det ska hända någonting med den. Det är som typ sagt, av plysch det här, va, eller? Ja, det är lite plyschaktigt tyg, vilket det ju ofta var på ja. 40-talet. En ganska basal instrumentbreda med en stor hastighetsmätare och långt till höger en klocka. Och sen en sån knapp som man, eller vad heter de? Just det, där man kan svänga med bara en hand på ratten där. Det är en bra fråga till stället till någon som tittar. Vad heter den knappen? Precis. Vad heter den knappen? Den heter säkert något. Enhandsservo. Ja, det finns någon namn för det. Finns det absolut. Men den här, vi backar till det här lädret runt ratten, det är väl någon extra tillbehör man satte på själv antar jag? Ja, det är det ju. Det var ju populärt så sent som på svensk 60-tal. Det var ju för att få ett bättre grepp helt enkelt. Rakad rattmuff. Ja, precis. Kan man säga. Om man vill. Så att, ja, nej, men är man lite intresserad av en amerikansk 40-talare i bra skick och väl omhändertagen så är detta bilen att fundera lite på. Och också utrustad med dragkrok ifall man skulle vilja ha en liten husvagn efter. Jag gillar dem med den benchsätena. Jag tänker det är coolt att sitta två, tre fram. Riktig soffa. Ja. Och det är ofta därför man satte rattväxel också, för att det skulle kunna få plats tre stycken fram. Ja, så att man inte har en växelspak på golvet. Men det blir väl ganska bra komfort att ha ombonat i en sån här bil även om absolut. Den är gammal. Ja. Men ofta du kan köra dem. Det går bra med att köra den gamla 40. Inte snabb, men det går. 70-80 knyck. Ja, kanske 60-70 kanske. Ja. Den här, om vi såg i fronten där på framrutan, så var det ju en sån solskydd eller så. Var det något man köpte till extra eller kom det med, tror du? Gangster caps. Ja. I fram. Ja. Ja. Är det för solskydd enbart eller? Ja. Ja, det var väl lite styling också skulle jag tippa. Men det är klart att det var en accessory. Ja. No. Det finns för Volvo, de har så mycket på PV och sånt. Ja, ja. Och den här bilen, var fanns den då? Är den i... Står den i Stockholm, vart var det? Den finns i Stockholmstrakten någonstans, ja. Var det så? Mm. Ja.